Det sjunde VM-guldet genom tiderna ska delas ut idag. Ska det bli Sverige som tar sin fjärde VM-titel och dessutom blir den första nation att vinna VM på hemmaplan? Eller ska Schweiz bli världsmästarinnor för andra gången? Ja, det är frågor som publiken här inne i ABB Arena ställer sig. En arena som väntas bli fullsatt. Det betyder att uppemot 6000 personer kommer att se den här kraftmätningen mellan innebandyns två giganter. Och ni är hjärtligt välkomna att vara med oss där hemma. Ni vet kanske vilken väg Sverige och Schweiz har haft till den här finalen. Om inte så kan jag berätta att Sverige gick obesegrat genom hela gruppspelet. Och igår slog man ärkerivalen Finland i semifinalen med 10-2. Förutom med många mål så var det några vackra. Kolla in forwarden Sara Kristofferssons tekniska färdigheter, kanske får vi se lika hög klass av artisteri även idag. Schweiz vann också alla sina gruppspelsmatcher. Man besegrade Tjeckien igår med 5-1 i den andra semifinalen. Och det betyder att Finland och Tjeckien spelade bronsmatch för en liten stund sedan. Och Finland tog sitt andra brons genom tiderna. Sverige är ju regerande mästarinnor i detta mästerskap. Man har flest guld, det vill säga 3 stycken. Den tog man 1997, 2003 och 2007. Och Finland har 2 VM-guld från 1999 och 2001. Och Schweiz har 1 guld från 2005. Och Sverige och Schweiz har mött en gång tidigare i VM-final. Det var 2003 och då vann Sverige med hela 8-1. Förbundskapten då var Kristina Landgren Karestam som finns här i studion. Välkommen! Ja, tack, tack, tack. Hur står det till? Jo, det är bara bra. Det är ju fantastiskt känslan när du säger att vi vann den finalen med 8-1. Det var ju en fantastisk upplevelse. Med tanke på att det gick sämre 2005 där, ja. Precis, 2005 då var vi ju inte ens i final och det har ju hänt en del sen dess. Vi har ju bara, idag på banan så är det bara 4 spelare med sen dess. Så det är ju ett helt annat landslag som bara matchar än det vi hade då. Du har ju varit förbundskapten både för damlandslaget och herrlandslaget. Ja. Nu är du inte det, saknar du jobbet? Det är klart att man saknar det i skarpt läge, men jag gör det jag fortfarande älskar. Håller på med innebandy 24 timmar om dygnet. Man kan kalla det general manager. Jag är ansvarig tillsammans med en herre som heter Kalle Vipessi för elitverksamheten i Pixbo Wallenstam. Så att det är ett jätteroligt uppdrag det med. Och vad tror du då om dagens final? Jag tror att Sverige kommer att vinna allt annat, känner jag. Att, nej, de är så, alltså, ett VM är ett VM och det är ett skarpt läge, men att de har så bra spelare på banan så att de ska slå Schweiz. Tycker du att det här är det bästa svenska laget på damsidan någonsin? Ja, alltså det är svårt, jag vill gärna inte jämföra, men det är ett jätteintressant lag. Det är många, alltså de här spelarna som kommer upp nu, den yngre generationen som har haft innebandy som sin första idrott, alltså de är jätteduktiga. De är taktiskt skolade, de är tekniskt skolade, de har mycket mer fart än jag kan tycka att vi hade när jag var förbundskapten, så det är helt klart ett jätteintressant landslag. Men man kryddar det också med de här tunga gamla spelarna som så väl behövs. Hermine Dalerus och Carolina Vidar. Du nämnde henne, du har känt henne i många år, ja. Hermine Dalerus. Hon är ju en veteran i landslaget. Hon har spelat alla 6 VM. Hon blev nyligen den första svenska innebandyspelare som har nått 100 landskamper. Hon har satt målrekord och poängrekord i det här VM:et. Och hennes rutin att uppleva pressade situationer och spela stora matcher blir förstås ovärderlig ikväll. Det betyder väl att jag har vanan inne. Jag kan hålla lugnet, visa tjejerna att det här är som vilken annan match som helst. Samtidigt som det är tillåtet att vara lite nervös, för det är jag med. Du är det nu för tiden alltså? Ja, absolut. Du har ju mött Schweiz många gånger. Hur kommer de att vara och möta idag, tror du? Ja, de kommer ju vara laddade. Det är väl deras livsmatch, precis som att det är vår. De har ett fantastiskt anfallsspel, så vi får ju se upp då och sätta försvaret ordentligt. Vad är det ni har pratat om? Vi har pratat om att alla ska göra det vi är bra på, det man är bra på, samtidigt som vi ska njuta och ha kul. Vilket lag kommer att föra matchen, tror du? Jag tror att vi kommer föra matchen samtidigt som Schweiz kommer sticka upp i kontringar. Kanske att de har lite mer boll än vad Finland hade. Om du jämför det här VM-laget mot tidigare VM, hur står det sig i konkurrensen? Ja, det har hänt mycket de senaste åren, speciellt den fysiska biten. Och på backsidan tycker jag, där vi har anfallsinriktade backar i det här laget. Är det bästa någonsin? Det tror jag att det är. Ja, våra kommentatorer heter Patrik Skoglund och Peter Kokosha. Kristina Landgren Karestam inte ensam om att tro att Sverige vinner den här finalen. Vad tror ni?
Nej, det är väl klart att Sverige ska gälla som klara favoriter här mot Schweiz. Med tanke på det spel också som man har haft här under hela den här VM-turneringen i Västerås. Och med tanke också på den här publiken. Hoppas att det når er tv-tittare också. Den stämning som är här i ABB Arena just nu. Ja, den är fantastisk. Och Sverige spelar ju långa stunder i en helt egen division. Så vi får se om Schweiz kan matcha dem. Men är det några som ska kunna utmana Sverige så är det just Schweiz. Ja, det är det. Och det är väl första femman som kommer upp i den standard anfallsmässigt som Sverige presterar. Spännande blir det i alla fall. Och kul. Väldigt kul. Ja, visst är det så. Kristina kommer ni föra mer om i pausen. Vi tar en bensträckare nu. Det är strax dags för stor match mellan Sverige och Schweiz.
Välkomna tillbaka till VM-staden Västerås. Strax finaldags här i TV4 i världsmästerskapen i dam innebandy. Ni hörde den svenska nationalsången. Här den schweiziska. Schweiziska nationalsången donar ut här i ABB Arena som är slutsålt inför den här finalen. De två giganterna ska göra upp om en liten stund. Ja, det ska bli riktigt, riktigt roligt att se den här matchen. Sverige som har gått fram som en ångvält i det här VM:et. Schweiz har en första femma som är riktigt grym. Lagkapten Simone Berner, Schweiz, Carolina Widar, Sverige. Byter vimplar och hälsar också på eftermiddagens finaldomare. Vi ska ge er laguppställningarna och förutsättningarna inför den här finalen. Och det är Schweiz som står som hemmalag i den här finalen. I mål, nummer 28, Laura Tomatis. Vad säger du om hennes insats i det här VM:et? Hon har varit bra och rankas som en av världens bästa målvakter. Har dessutom spelat i svenska elitserien. Lagkapten alltså nummer 27, Simone Berner, som närmar sig 100 landskamper, en av världens bästa backar, och har en fruktad första kedja framför sig. Ja, det har man. Anterek, Stademan och Morf, de har verkligen kvaliteterna för att snurra upp vilket försvar som helst. Här får svenskarna se upp med andra ord. Andra femman med ett riktigt framtidslöfte, blott 17 år, nummer 21, Corin Rytteman. Ja, slaget igenom med buller och det här VM:et, spelar helt respektlöst. Tredje femman, också en ung talang med nummer 9 på ryggen, hon heter Julia Sutter, född 1990. Ja, avgjorde faktiskt till Schweiz fördel i U19-VM förra året. Just mot Sverige alltså. Här då, Sveriges laguppställning i det här VM-finalen. Mål nummer 30, Hanna Pettersson. Ja, hon har gjort en mycket bra turnering också. Övertygat rätt val av förbundskaptenen att ha henne som första målvakt. Håller också ögonen på nummer 24, Dalerus, och måldrottningen nummer 19, Lindström. Dalerus, ovärdelig för det svenska landslaget. Över 100 landskamper alltså. Hermin Dalerus, nummer 24. Andra femman ser ett löfte även här i det svenska laget. Nummer 28, Emily Wibron, född 1992, Umeå-spelaren. Hon tillhör IKSU. Ja, hon har varit också väldigt duktig. Syns väl ibland kanske att hon är lite ny i de här sammanhangen. Men hon tar för sig, och framförallt, vi pratade om offensiva backar tidigare. Hon skjuter väldigt mycket. Sverige har ett komplett lag. Titta på den här tredje femman till exempel med lagkaptenen. Motorn i det svenska laget. Briljant i semifinalen igår och låg bakom det mesta i anfallsväg. 12, Carolina Widar. Ja, med två mycket duktiga ytterforwards i Wikström och Kristoffersson. Och ett extra öga på Kristoffersson som verkligen kan göra det här lilla extra. Såg till exempel det i avslutningen igår när hon satte punkt i semifinalen mot Finland. Gör på ett riktigt häftigt solonummer. Ja, det gjorde hon. Det är härligt att se Sara Kristoffersson på lekhumör. Och det hade hon ju möjlighet att vara på igår när man hade en sån betryggande och stor ledning mot Finland. Får väl se om det finns såna ytor att hon ska kunna göra det här mot Schweiz. Men det lär bli betydligt tuffare. För det här är ett bra schweiziskt landslag. Ja, det är det. Jag tycker inte att man har samma kvalitet och kan hålla samma höga intensitet. Men kan man klara av Sveriges höga press, och framförallt om man får utdelning på sina chanser, då finns möjligheten för Schweiz. För det är så Sverige har spelat, med hög press, tuff forechecking, vilket har satt motståndarna under väldigt press.
Ja, det är ju, ska jag vilja säga, något helt nytt inom daminnebandyn att ligga och checka så här högt med 3-5 i 60 minuter. Det är ingen som har gjort det tidigare och man gör det på ett mycket bra sätt. Kommer man att spela så även mot Schweiz i den här finalen? Ja, såvida inte schweizarna nu hittar vägar ut ur den här höga pressen. Då är det möjligt att man får gå tillbaka lite. Men annars så kan jag inte se varför man skulle ändra på det. Tjeckiska domare, tvillingar dessutom. Daniel Bartosek och brorsan Mikael Bartosek som har fått förtroendet i den här VM-finalen. Så bollen också kommit in på arenan i en elegant liten korg som den kommer in i till domarna. Vad kan vi förvänta oss för matchbild här nu, Peter, inledningsvis? Ja, vi får väl se om Sverige går upp i första bytet här och sätter högkvist. Men jag skulle tro det. Så att det kommer inte bli en avvaktande tillställning utan full fart från första bytet. Gabba Tudler, back här tillsammans med Simone Berner, nummer 27 i det schweiziska laget. Och de har en giftig första kedja alltså. Schweiz att komma med här, första kedjan. Men det har också Sverige. Här till exempel Emilie Lindström, nummer 19, ska ni hålla ett litet extra öga på. Hon är poängdrottning, tangerat alla rekord så här långt. Vad gäller mål igen och samma VM-turnering, 16 stycken. Här bra möjlighet också för Daleros. Sverige ligger upp i banan och sätter hög press. Redan inledningsvis här alltså. Schweiz står genom nummer 20, ja, ja. Och Benz också. Mycket duktig spelare. Ja, det var en nerv hos Benz och det är lite darrigt för schweizarna. Sticker Dahlbjär på djupet nummer 29 här. Emilie Vibron i kamp med just Benz. Eiremo som kör. Blir påcheckad av hårstöter. Vi har ju pratat det här om att det är ju inte någon vardagsmat för de svenska spelarna med mycket folk och favorittryck. Elitserien är all ära, men det är ganska så långt ifrån man kan komma där. Nej, det är definitivt en stor omställning och det kan ju vara en faktor som ska då tala för Schweiz fördel att det kan komma in nerver för första gången. Sara Kristoffersson lyfter bort mot Vidar. Wikström bakom kassen. Umeå-spelaren ifrån Ixo, nummer 22 Wikström och Nasse Kristoffersson här om Vidar också. Frislag för Schweiz efter 1.40. Snabba byten inledningsvis från de båda lagen. Stadleman som redde ut den här passen. Och kedjan där med Stadleman nummer 18, 14 Antregg och Morf nummer 19. Det är Schweiz absoluta vapen. Det vi får väl se hur Sverige hanterar det. Lisa Samuelsson nummer 3 tar upp bollen, lägger också en djupled mot Daleros. Som fanns där tillsammans med Lindström, nummer 19, Emily Lindström. Och Schweiz spelar på 2 5-er ska vi säga. Man har inte sin tredje femma ombytt utan man kör på sina 2 bästa 5-er från start. Hur förvånad är du över det, Peter? Nej, egentligen så är jag inte förvånad. Jag tycker att det är helt riktigt att man måste helt enkelt gå på det bästa manskapet om man ska ha någon chans mot Sverige. Sen finns det alla möjligheter i världen att ta avlastningsbyten och göra förändringar under matchens gång. Svenskt byte in med backen Vibron igen då. Men självklart är det så att Sverige känner en stor trygghet i sin fysik och att ligga på och mala i 6 minuter. Här läge för Schweiz. Anna Pettersson. Det är något som talar för Sverige naturligtvis. Ju längre matchen går, ju längre Schweiz spelar på 2 5-er. Titta här, ett jätteläge. Och så är Tomatis ute och det är jättechans för Eiremo. Eiremo, vilken chans hon får. Tomatis räddar ju första, men sen kommer ju returen också. 2-1 läge. Nej, det är inte långt bort alls. Wikström för Sverige. Ner till Kristoffersson. Titta, henne med några små ytor att trolla på. Här är hon, Kristoffersson. Lägger in den där också. Nätpassen till Wikström. Vidare inne också. Här är Wikström och här är Tomatis. Långt utkast från Tomatis som når Stettler. Och schweizisk boll efter 3.23.
Det är en fenomenal start av Sverige. Det är ett bombardemang man har på den schweiziska målvakten. Och det är nästan lite under att det inte står rätt noll redan. Förbundskapten Sverige, Jan-Erik Vara. Stallman skjuter. Har med sig Anteregg. Här också nummer 19, Morf. Frislag för Anteregg som var briljant i semifinalen igår. Mot Tjeckien. Första gången man är uppe nu i svensk anfallszon eller svensk försvarszon här i Schweiz del. Det är just första femman. Simone Berner ner och hjälper till. Offensivt sett så är det en bra passning från Anteregg in till Morf. Ja, det var ett mycket bra läge för Morf. Simone Berner kylig, men lite för kylig. Berner här mot Daleros som tar med sig bollen. Levererar också ett distansskott ner mot Tomatis. Berner, imponerande back, nummer 27. Lagkapten och alltså uppe i 100 landskamper. Och bara tre kvar. Missförstånd i schweiziska laget. Benz som försökte leverera ner mot Stettler. Här istället två minuter för Sverige. Hemjobb Stettler. Här i kamp med Tuominen och så får Stettler lite hjälp av Ryttiman. Det unga luftet alltså i det schweiziska laget. Bara 17 år gammal. Här sätts hon av, under press också av Tuominen. Felix Koray, förbundskapten Schweiz. Även att han om herrarna och känns man har med innebanden i alla tider. Felix Koray. Simone Berner. Tuff tackling från Anteregg. Fortsätt spela sig i domarna även om hon fick se en ganska tuff tryckare där. Malin Eriksson, vändning. Får inte fram passningen. Berner trixar. Eiremo här mot Gabatuller. Ut till Simone Berner som kommer få väldigt mycket speltid i den här matchen. Ja, det ska hon ha också. Det många lag har gjort fel, det är att man försökt vara alldeles för konstruktiva i uppspelen när Sverige satt den här höga pressen istället för att spela enkelt ut banan, spela direkt framför allt. Och ibland får man faktiskt bara lyfta ut den ur zon för att det ska funka. Vidare hem till Elin Reinestrand. Reinestrand lyfter mot Kristoffersson i vägen för Schweiz för svensk del Ryttiman. Och där står Wikström och fångar upp den. Här är Kristoffersson. Till Wikström. Kristoffersson. Nu på din härliga teknik. Bra passning också upp till Reinestrand. Så tuff närkamp mellan Kristoffersson och Nötzli som haltar av. Och jag måste säga det Patrik också. Vi som har följt VM här i våra sändningar. Att det är faktiskt en helt annan domarnivå i den här matchen än vår tidigare. Jag tycker att det har varit en ganska låg nivå. Man har inte tillåtit speciellt mycket. Här, helt andra takter från de här domarna. Renström ut på vänsterkanten till Vik som hittar Emelie Lindström. Reinesvann ner till Lindström. Bra passning! Och träff på den! Får en ny chans, men då har läget redan försvunnit. Gabatuller mot Lindström. Bra gjort av Lindström. Så faller Daleros och får frislag på den. På frislag. Simone Berner som trycker till lite. Samtidigt som Lindström faktiskt lirkade in den där efter själva avlåsningen. Men här är det ju ett jätteläge för svensk ledning i den sjunde spelminuten. Ja, det är det verkligen. Eiremo. Är vi bra? Ja. Så de avblåsta ska göra om det där. Kommer man göra på samma sätt. Är det Vibron som ska skjuta? Eller blir det Malin Eriksson? Vibron utanför. Strax utanför. Ja, det här backparet, Vibron och Eriksson, de har skjutit, tror jag, mest i det svenska laget. Eller backlinan. Stettler får inte tag i bollen. Det blir istället Ryttiman. Tuominen starkt gjort. Så nära att få fram bollen till Dahlbjerg. 3-2 vändning Schweiz. Benz. Ja, tycker Benz har problem så här långt. Får inte riktigt kontroll på bollen. Och frislag här. In med första kedjan då i Schweiz. Stadelman, nummer 18.
som ingår i den här första femma i poängligan så här långt. Testade skott där men missade. Ja, de gör om samma frislagsvariant. Bärnet till Stadelman. Anteregg fram till Stadelman! Ja, inte oävet. Och bara fyra svenskor framför sig i poängligan alltså. Stadelman visade vägen mot Tjeckien igår när de gjorde 1-0-målet för Schweiz. Wikström mot Kristoffersson. Så Mattis får nog tag i den där också innan det är klart. Vilken skön intensitet här i den här VM-finalen här i Västerås. Ja, det tycker jag. Sverige leder på poäng, men Schweiz är inte ofarliga. Speciellt inte deras första femma som vi har pratat om. 3-2 Wik, så när ut till Wikström. Rytterman. Stettler. Wik kommer förbi Stettler. Men ja, det är bara att köra. Rytterman. Här kommer Rytterman. Ja, tar den på Anna Petterssons fingerspets. Jag tror nästan det, men svensk boll. Lite i de båda lagen, Emilie Lindström. I kamp med Simone Berner. Titta Berner. Oj, oj, oj. Får inte fram den här passningen. Nu då? Tänk för Morf, då blir det Lindström. Och för er som följde vår bronsmatch i TV4 Sport här för någon timme sedan kan ju skönja ett helt annat tempo här jämfört med den matchen mellan Finland och Tjeckien. Ja, definitivt. Två klart mycket bättre lag, inte minst Sverige då, som drar upp det här tempot. Vens över till Hofstetter. Vens framför mål, får inte tag i den där, då kan det bli svensk vändning. Tuominen nådde inte den där. Nötsli. Inbyta kant. Sätts också under press här av Dahlbjär. Rytterman. Ja, vill byta. Jag är lite förvånad över att man hela tiden försöker hitta en kort pass upp på banan. Ibland måste man ju faktiskt försöka lyfta vägar. Simone Berner för Anteregg till Stadelman. Då kan det gå så där när den här kedjan är inne. De har ju visat prov på det vid flertalet tillfällen i den här VM-turneringen, att det behövs inte speciellt många tillslag. Nej, det gör det inte. De är bra på att spela både sidled och djupled. Där inne sen på mitten, Kristoffersson. Och så är det en Kristoffersson. Wikström kommer ju med full kraft i kassen. Wikström. Reinestrand. Trans med skott. Han fick lurig båge för Tomatis. Berner här uppe. Tar som hand av Reinestrand med på frislag. Simone Berner pratar briljant svenska beroende på att hon har spelat här i Sverige en säsong i Boden faktiskt. Och inför det här VM:et 57 poäng i VM. Ja, det är bra spelat. Benz vinner närkampen mot Anna Renström. Så undan av Wik. Lindström sätter fart. Misslyckad passning. Rytterman läser, ja, så tappar hon den. Rytterman vill lite för mycket bollbehandling på henne. Det, där kanske det lyser igenom att en ung spelare spelar inte den enklaste vägen utan vill gärna få kontroll på bollen ordentligt och hålla i lite för länge. Berner. Oj, oj, oj. Slarvar när hon spelar rakt på Tuominen. Vad händer där då? Det blir farligt. Och just Simone Berner. Ja. Morf. Stadelman. Hade med sig Anteregg. Dahlbjär vänder. Malin Dahlbjär har passning. Och här är läge för svensk ledning. Malin Eriksson. Ja, en fantastisk chans när man får vända spelet här. Och snyggt inspel också. Ja, hon försöker ju och lyckas automatiskt, men det hjälper inte. Krantz, farlig passning, var så nära. Benz fick tag i den där. Wikström, Kristoffersson! Krantz. Börjar om, nu har passerat 10 minuter utav den första perioden. Mållöst här i ABB Arena i världs. Mästerskapsfinalen mellan Sverige och Schweiz. 3-2 vändning. Kristoffersson. Snyggt. Lämnar till Vidar. Kristoffersson och Vidar.
Stoffersson trycker till och det blir schweiziskt frislag. Ja, bra kombinationer. Mycket bra kombinationer från Sverige här och